Här kör Sebastian Harry Potter på datorn. Han slår ner saker och bankar ner bankar på. Fan. Han bankar på här. Nu kör han. Harry Potter. Vi körde Harry Potter för länge sedan. Då var ju Robert här när vi körde Harry Potter. När vi spelade spelet Harry Potter. Så här får ni se Harry Potter igen. Harry Potter. Han öppnas gallret här. Men här ser vi in i spelet. Vi visar till då. Massor med bissre och tassel. Sist då var jag ute och grilla senast. Och då var det grillning med Erik. Senast. Här. Funkar som man kittet som man lyfter upp. Här är jag. Tjena. Skölden. Ja. Jag klarade det där för första gången. Jag har aldrig gjort. Tog du inte skölden? Nej, jag behöver inte ha den här. Nej. Nej, det är... Jag lade ner den där först, tänkte jag. Jaha. Klara den här banan. Den där Harry Potter, vi har ätit glass. Vi har varit i affären och hälla glass och vi har kollat på Beck. Beck, den där nya Beck-filmen som har gått på C-more. Som vi kollar på nu och så har vi ätit, här ser det ut som lite bord där vi hade dricka. Jag har lite Fanta kvar i ett glas och sen har vi cola där. Och så har vi ätit lite chips och lite grejer, här, lite mysigt. Så vi snacka med man med Emma här i sväng och ja, nu spelar vi Harry Potter nu just nu här. Och klockan 4 ska vi beställa pizza och äta pizza, det ska bli gott det. Ja. Som vi hade klarat. Potter, I realize I never thanked you for tipping me off about the dragons. Ja. The prefect's bathroom is not a bad place for a bath. Passwords pine fresh. Extra badrum. Are you sure only prefects can use this bathroom? Whoa! Oops! Sorry, Harry. Tough button. It went into the pipe! Guardian Leviosa! Han ramlar hela tiden. Hey, watch it! Skulle ju bara...
Nu går du igenom det. Jag har gjort det förut i alla fall. Ja. Ta sönder de där som är längst bort där. Ja. Det gick inte. Vi säger hej då. Nu har vi... Här kommer vi till nästa klipp när vi har pizzorna här. Här är pizzorna. Nu ska vi äta pizza. För att kolla på Harry Potter. Spela Harry Potter. Nu ska vi ta fram pizzorna här. Ska vi se. Kanske jag står att Harry kanske. Jag letar efter de här i skåpet. Herregud, det är så jävla rörigt här. Så jag måste... Få ordning här. Herregud. Herregud. Så. Så, här är pizza. Tarikarna. Här har vi dem. Mina ena pizzatarikar. Och bra bestick som man har till pizzan. Jag kan tända lite här så vi... Så man ser lite bättre. Här har jag fling och paket där. Ska vi se. Här är tallrikar och så ska jag ta lite glas. Jag har ett glas här. Och ett glas här. Och så ska jag ta lite cola. Då har vi... I kylskåpet tror jag. Jag hade en kvar tror jag, en flaska. Halv tror jag, kvar. Ja. Tar jag först. Ja.
tack vare pizza. Så här sitter här, brukar vi göra tillsammans när vi umgås. Så brukar vi äta pizza ihop ibland och beställa hem pizza. Så här tar vi fram pizzan. Vi ser vad det här är. Oh my god. Här är pizzan. Oj. Här är pizzan, den goda pizzan här. Den är jättegod, herregud. Det rör sig. Ja. Här min pizza ligger lite på sidkanten här. Man har skaffat sån här god sås till pizzan som man har här. Jag sätter den sen. Här brukar vi äta pizza ihop tillsammans i köket. Där brukar vi äta pizza tillsammans. Så vi dricker framför oss och lite annat som vi bubblar i bubbelmaskin. Lite annat gott. Lägger på den där goda såsen. Min pizza fick jag inte upp på tallriken. Men det ska ordna snart. Men vi säger hej då här på pizzerihörnan. Vi äter pizza. Hej då.